du kan påverka Värmlands framtid? Jobben, trafiken, beredskapsnivå. Vad är viktigt för dig just där du bor? Vi förstår att alla brinner för olika saker, precis som vi i politiken gör. Men det är just det som är grejen med Värmlandsstrategin. Vad vi gör var och en för sig, men också tillsammans. Alla kan vi fråga oss, vad är min insats där jag befinner mig i livet, i mitt sammanhang? Och nu finns det ett förslag till en ny strategi. Över 1000 värmlänningar har varit med och tyckt hittills. Och att vi är många, det är viktigt för att vi ska få kraft i det här utvecklingsarbetet för vårt län. Börja med att tycka till om Värmlandsstrategin 2040. Värmland blir vad vi gör det till. Var med och påverka din framtid.